Nu ger Polar dem tillgång till en av världens bästa studios och de börjar experimentera mer än någonsin. Här spelar ju alla som var någonting in. Det var en rolig miljö att vara i. Här hade artister som Phil Collins, Led Zeppelin och Scorpions spelat in. Och när Ratata kommer dit har 10ccs stjärnproducent Eric Stewart just varit där med Agneta Fältskog och lämnat en garderob full med det senaste i musikteknik. Och det var spännande för det stod grejer kvar där inne i studion som vi inte hade sett och som var attraktivt, som var jätteintressanta. Han hade tagit dit ett instrument som heter Rhodes Chroma. Det var en polyfonisk synt. Det var häftigt. Det var svårt att få tag i. Och dyrt. Och sen hade han också tagit dit ett sequencer-system. Roland MC4B hette systemet. Och det var det som vi plockade fram och började leka med när vi gjorde någonting, singa någonting. Och kopplade ihop den med en Linn-trummaskin som också var nytt och unheard of. Och det fanns också på Polarstudion naturligtvis. Det här att man upplevde att man var liksom i förfronten på någonting. Att andra artister som kom dit, de fattade inte ens vad håller ni på med nu? Liksom, ja, vi håller på att koppla ihop den här med den där. Och... Om man nu ville göra elektronisk musik som gick att programmera, då fick man liksom göra det själv. Så det höll på och löddes och skulle dra sladdar och det var liksom olika grejer. Och så hade man tur så fick man det att spela samtidigt. Det var nog en slags nybyggaranda tror jag faktiskt det var. Ibland så kunde det bli så nästan sjuklig förflyttning av baskaggar åt olika håll. Ibland var det lite som en ekvation som skulle lösas. Och då tror jag att Mauro tröttnade faktiskt. Men där kunde man ju sitta och jobba med en hi-hat i Polarstudion i en vecka. Där fanns det liksom inga gränser, medan texten den bara skrev man och sen var den klar. Så det var en jävla konstig fördelning där mellan liksom... Och det var också den här frustrationen att det var en utmaning att få till det och låta som de här skivorna som man hörde från utlandet, många av dem lät. Det snackas om 10 000 timmar. Mm. Att man ska göra 10 000 timmar för att ska bli bra på något. Jag har tillbringat 10 000 timmar i Polarstudion. Och jag är ändå inte bra på det. Så det stämmer inte. Ge inte upp som jag brukar säga. Bra. Vad har du gjort med håret? Jag bryr dig inte om det heller. Jag vill snacka med dig om en annan sak. Okay. Ni har alldeles för lite svenskt i det här programmet. Nej, det har vi inte. Därför att vi har just gjort en låt med Ratata, förstår du. Och de är svenska. Jaså? Nu är det uppenbart att Ratata är på väg mot den breda publiken. Alla jublar inte, men de flesta. Och försäljningen slår rekord. Vi befinner oss mitt i 80-talet. Sverige driver i full fart mot framtiden. Urbana reklamare och det nya folkslaget Juppyn sluter Ratata till sitt bröst. Men det här var bara början. Ratatas allra största succé väntar runt hörnet. Så här börjar det. Yeah! Ooh, baby. Luftpaus. Jag vet. Nu har det hänt lite i ljudavdelningen låter det som. Inte varit så lätt att leva med. Också jag har dagar allt blir fel. Men jag vet att om man inte ger något får man ingenting igen. Du tyckte du förlorade i stolthet. Du vände. Här finns det sånger nu. Se på snö. Vi står här trots allt och håller om
fin sång. Jag hade lärt mig sjunga, det var också en viktig detalj på de här, som hade hänt på de här 5 åren. Och sen blev ju här då en duett som ni minns. Och då kom alltså Annie Frid in här. Jag kommer ihåg dem från Polartiden eftersom Stickan då hade tagit dem som artister eller musiker. Och jag kommer ihåg det första mötet och det var på en stor fest som Stickan hade då. Alltså det var ju ganska mycket julfest. Jag vet att Mauro vittnat om någon julfest där han var helt chockad ute på Djurgården. För mamma och pappa hade alltid julfest. Och då var killarna där och då hade jag lyssnat mycket på deras musik och tyckte otroligt mycket om dem. Och då sa jag väl något i stil med om ni behöver en vokalist så hör av er i så fall. Då dök ju idén att göra den här till en duett upp ganska snabbt. Jag tyckte det var en otroligt vacker låt. Så jag tackade ju ja, naturligtvis. Det var en sån sensation att hon ville göra någonting. Det var ju inte bara vi som var upphetsade av det eftersom vi var gamla ABBA-fans. Men själva tanken på att hon ville göra någonting och dessutom valde liksom 2 25-åringar när hon inte hade sjungit på ganska länge. Jag vet att det varit dagar då du undrar om du gjorde rätt. Jag har aldrig sagt det att det kommer att bli så tänd ett ljus och det brinner. Det är väldigt minimalistiskt där liksom fram till det brakar loss. Jag minns att Mauro hade vissa idéer på hur han tyckte att den skulle göras och jag hade idéer på hur jag tyckte att det skulle göras. Så vi gjorde en kombination där mellan våra önskningar och vilket blev väldigt bra. Jag hittade på någon obligatstämma som inte han hade alls tänkt på så. Som blev väldigt vacker tycker jag. Det här är ett fint parti. För mig är du Här gjorde hon någon understämma. Ja, exakt. Det är så jävla snyggt. mig finns inget annat. Hon gjorde någon sån här. Det finns saker som alltid Det ska vara en kör här någonstans också. växa när allt annat har stannat. Se vår snö. Vi står här. Det är först här som det blir trummor och bas och allt sånt där. Och håller om varann när det blåser kallt. Jag vet att jag vill kämpa. Jag vet att jag kan så länge vi har varandra. Och här får man lite hitfeeling, måste jag säga. Ja, sen var det den här videoinspelningen som jag tittade på häromdagen och hade väldigt roligt åt. För att nu när åren har då gått och man blir lite äldre så ser man de här 2 oskyldiga söta pojkarna där. Och sen står den här tanten bakom och gungar lite. Jag hade någon svart läderklänning tror jag. Men det här var ju 80-talet med stor axelvall. Ja, de här understämmorna, hittar du inte dem? Sen här blev det lite cellofestival. Ja, just det. Den är någonstans här. Jag lyssnar på den emellanåt fortfarande och har gjort genom åren. Tycker fortfarande en av de vackraste sånger jag vet. Det där blev en stor låt. Även en blind höna kan hitta ett korn. Stickan grät ju när hon fick höra. Marie Ledin grät ju när hon hörde den första gången. Ja, vi gjorde det där. Jag hade en sån här uppspelning, vilket var en hemsk jävla grej. För jag kommer ihåg att jag andades aldrig på de där uppspelningarna. Då kommer det in folk och så sitter man liksom och spelar upp sin nya skiva. Och så är det bara tyst. Och folk sitter så här.
de tycker det här är så dåligt. Och man bara sitter och tänker allting man borde gjort annorlunda. Det här, fan vad segt där introt är. Vi borde haft stråkar. Allt är för långt, allt går för långsamt. Det är en sån jävla ångestgrej. Det där slutade. Man fattar ju inte att man var tvungen att vara med på det där. Det här var det applåder. Den här var applåder och Marie Ledin i tårar faktiskt. Så det var väldigt stark uppspelning.